Jo, jag är bibliotekschef, men det är inte så mycket i den egenskapen som jag står här idag, utan det är mer för att jag också är samordnare för den kommunala satsningen för digital delaktighet. Och jag hoppas inte att det är så, men jag är rädd att det är så att vi fortfarande är den enda av Sveriges 290 kommuner där förvaltningen har slagit sig samman för att arbeta gemensamt med den här frågan. För det är ju som sagt att det är ju genom samarbete, och det vet ju att tillsammans så lyckas man ju vända på världen. Det gör man inte själv. Och DigiDel, hela konceptet, är ju ett bra exempel på det, va? Och visst, biblioteket har hållit på ganska länge med att göra utbildningar, och men vi når en viss skara människor, och det finns mycket kvar utöver det. Så vi slog våra huvuden ihop så sent som förra hösten, tror jag att det var. Och den twittrande kommunchefen, som tyvärr inte hade möjlighet att vara närvarande idag, han och jag började prata om det här, och vi enades om att vi gör det här kommungemensamt. Och det finns alltså ett direktiv idag att alla förvaltningar ska vara med och ha en representant i den här samarbetsorganisationen som då jag samordnar. Och vi hade vårt första möte någon gång i januari för att råda bot på delaktigheten i Katrineholm. Och jag tror att alla, eller de flesta nämnder eller förvaltningar, är med, förutom någon av de där hårda, ni vet, service och teknik. Men i princip resten då, utbildning, omsorg, socialförvaltningen, via direkt som är de som sköter vår vuxenutbildning, är också med. Och jag menar, eftersom målet, det är ju ganska uppenbart för oss alla, att det handlar ju om demokrati i grund och botten. Och det är ju inte så att biblioteken har någon slags ensamrätt på demokratifrågor eller ska verka för demokrati. Det ska vi ju göra allihop som jobbar i en kommun. Därför att vi ju där av ett enda skäl, nämligen att tjäna de medborgare som faktiskt betalar våra löner. Det liksom är en grundförutsättning, tycker jag, som man ska utgå ifrån. Och då kan man ju inte huka inom, så att säga, ramarna som en förvaltning utgör, utan folk som bor i en kommun skiter ju högaktningsfullt faktiskt i om det är bildningsförvaltningen eller om det är sociala eller kulturförvaltningen. Så det är den utgångspunkten vi har i vårt arbete, att öppna upp, skaffa vänner, få det gjort helst. Ibland blir det bra, ibland blir det inte så bra. Det är inte så att det är någon liksom succégata som vi rullar ut på, utan vi gör våra tabbar också. Och man kan väl säga att vi lägger rälsen mens vi kör lite grann. Vi prövar, funkar det inte, tar vi det åt sidan och så gör vi något annat istället. Och jag tänkte att innan min kollega Linda här börjar prata om det här analoga greppet på digital delaktighet, så kan vi berätta lite grann om det vi har gjort. Och förutom långvarigt arbete på just biblioteket med helpdeskverksamhet och seanser varje vecka under flera års tid, så har vi prövat med inspirationsföreläsningar nu under våren och under hösten med kända figurer, inga namn nämnda, men mycket välkända. Tyvärr, det har slagit jättedåligt ut. Det har varit lite besökt, och då inser vi att nej, sånt kan vi inte hålla på med längre, så då har vi lagt det åt sidan. Skälen därtill kan vara lite svåra, och vi tror inte att det handlar om marknadsföring. Vi har ett samarbete med så att biståndstagare då inom socialförvaltningen ska lätt kunna förköpa utrangerade bärbara datorer som en del av det bistånd som de har rätt att då uppbära. Det har visat sig att det fanns inget större intresse av det, för det var inte det som var problemet eller kostnaden, för det finns ju, det är ju som jag har hört idag, socioekonomiska skäl som är det som är det viktigaste då, utan det är bredbandsuppkopplingen. Så att nu håller man på att utreda om inte det kan vara någonting som man då kan få som en del av sitt bistånd. Jag vet inte exakt hur långt det har kommit, men sist vi träffades för några veckor sedan så var det på tapeten.
Pensionärer kan få köpa datorpaket subventionerat genom att vi har ett avtal med en leverantör i kommunen. Det är något vi har gjort. Vi har jobbat med pensionärernas hus bland annat. Och vårt senaste då koncept som Kent som finns här någonstans i lokalen och som representerar den här via didaktnämnden eller förvaltningen hos oss ska ta fram ett koncept där det handlar om att vi ska erbjuda föreningar, organisationer och andra i kommunen att vi kommer ut som någon slags kommandostyrka utifrån vilka behov de har och så hjälper vi dem på plats med det som önskas. Alternativt att vi har några färdiga paket. Att det här kan vi hjälpa till med, men har ni något specifikt? Okej, så kommer vi. Det ska vara klart någon gång så att vi kan köra i vår med det hela. Så att det är några av de här sakerna som vi håller på med. Och det är liksom ständigt pågående aktiviteter. Och ja, vår ambition är större än vad vi har tid att lägga ner på det hela. Men jag tror att det är förhållandevis framgångsrikt. Och framförallt internt mellan verksamheten. Att det liksom tar bort murarna som ju ändå finns inom kommunal verksamhet. Men som ett led, för det finns ju ett dilemma i det här, hur når man folk att bli eller få upp ögonen för att bli digitalt delaktiga? Ja, ska man använda internet då? Ja, men om man inte är det så blir det ju väldigt svårt att ta del av den informationen. Det tycker jag är, det är ganska enkelt att räkna ut. Så att var så idén föddes om att använda analoga kanaler för en hjälp till digital delaktighet. Och det ska Linda prata om nu. Precis. Ja, för i den här gruppen då som Lars berättade om, som vi har i kommunen, så tampas vi ju med dilemmat. Att mycket av den marknadsföringen som görs av för de digitala kanalerna, det görs i digitala, via digitala kanaler. Och då kom vi på idén då att analogisera det digitala helt enkelt. Och då skapade vi det som heter Nätet för mig. 4 sidor om att våga, vilja och kunna. Som vi har en webbplats till som vi kan visa i alla fall. Det digitala var inte riktigt med idag. Så att jag har det i analog version här. För att är man inte aktiv på de här digitala arenorna, då kan man ju inte ta del av det som kommunen informerar om där och det som kommunen kommunicerar om där. Det kan ju till exempel vara en diskussion som har förts på kommunchefens blogg, eller det kan vara ett pressmeddelande som har gått ut på webbplatsen som därifrån har gått till Facebook och diskuterats där. Som man går miste om. Eller som stora delar av befolkningen går miste om, kan man säga. Så därför är en tanke med nätet för mig att man ska lyfta ut något som har diskuterats på de digitala kanalerna och visa upp det för att bjuda in och visa på att det finns helt enkelt. Och vi ser det som ett sätt att avdramatisera internet, att det behöver inte vara farligt, för att det är egentligen samma sak man gör där som man gör i vanliga livet. Man diskuterar vad som helst, men bland annat vad kommunen håller på med. Och istället visar då att det kan vara ett effektivt redskap i vardagen. Och vi försöker också visa på möjligheterna. I varje nummer så finns det med en utbildningsdel. För att visa på vilken bredd det finns och vad man kan göra helt enkelt. Som man kanske inte vet om. Till exempel i nummer 3 av tidningen som kommer ut imorgon till alla hushåll. Så finns det en del av SVT Play. Eller inte bara SVT, men Play-kanaler. Ja, och sen så ser vi det också som ett sätt att möta målgruppen där de är och inte där vi är. Det försöker vi göra på många olika sätt. Bland annat då som Lars sa, genom att åka ut till pensionärernas hus. Som är en plats i Katrineholm där många pensionärsföreningar delar på lokalerna. Men det här är ett annat sätt att möta dem där istället för att förvänta sig att de ska komma till oss.
Och då visar vi också i den här vad vi har att erbjuda, till exempel med utbildning och stöd på biblioteket eller på andra ställen, på helpdesk-tillfällena. Den ser ju inte riktigt ut så här, alltså det här är ju i bloggform då, men jag kommer tillbaka till det. Ja, och hur jobbar vi med den här tidningen då? Då har vi ett redaktionsråd som är samma grupp som den här kommunala arbetsgruppen i stort. Och då har vi möten före och efter varje nummer. Och innan så spånar vi idéer och försöker plocka upp saker som till exempel har framkommit i helpdesk-tillfällena. Att det här är många som frågar om, det kanske vi ska skriva om till nästa nummer. Men sen har vi en skribent som skriver texterna sen. Och den trycks upp i ungefär 35 000 exemplar som distribueras med lokaltidningens totalutdelning som är en gång per månad då, i Katrineholm, Vingåker och Flen. Och även i tidningsställ på stan, så där kan man plocka upp den. Ja, sen så hade jag tänkt att jag skulle visa lite sida för sida då. Och det var det som inte riktigt fungerade. Så att jag kommer lägga lite sådana här ute om ni vill titta sen i efterhand i kaffepausen och så. Men på första sidan så har vi vanliga Katrineholmare som ungefär som den här dagens fråga som brukar vara i tidningen. Vad använder du nätet till? Och det är ju också ett sätt att avdramatisera och inspirera lite. Och det är både positivt och negativt. De flesta berättar ju vad de använder nätet till och att de använder nätet. Men några svarar ju helt enkelt att jag gör inte det. Och sen andra sidan så är det alltid någon diskussion som har förts då på nätet som vi skriver om och förklarar och diskuterar. Och sen är det en frågespalt där. Fråga Marco. Marco är vår skribent. Så då kan man skicka in frågor till honom. Och sen så är det ett längre reportage. Det syns antagligen inte alls. Men det är alltid något längre reportage om någonting som är aktuellt just nu. Och sen på baksidan så är då internetskolan. Och även om den inte är heltäckande så är det ju ett sätt att inspirera. Och sen så kan vi alltid plocka upp det på helpdesk-tillfällen om det är någon. De personerna kommer dit. Ja, och förutom då det här så finns det i digital form på det här sättet. Och på den här webbplatsen så kan man även skapa sin egen PDF-tidning. Och då kan man välja de artiklar som man vill ha med och sen så klickar man på skapa tidning så fixar den liksom. Sätts ihop en PDF-tidning som man kan använda. Det kanske är så att man bara vill ha internetskolan eller man kanske bara vill ha de här artiklarna eller så. För att vi har ju en förhoppning att andra kommuner, organisationer, föreningar och privatpersoner ska kunna plocka upp det här. Allt material ligger under en Creative Commons-licens. Så att det är fritt att använda. För det ska ju, vi tänker att precis som med helpdesken så måste du bygga på intresse. Det tror jag de flesta håller med om. Ja, tack. Tack så jättemycket Lars och Linda. Har ni några frågor? Jag har flera händer upp i luften. Vi kan bara komplettera kanske det. Alltså det är inte gratis det här. Det har ni redan räknat ut. I och med att vi har ju lokaltidningen då som distribuerar och som trycker, va, plus att det är då journalistkostnader. Och vi gör tre nummer och det sista då i den raden kommer ut just imorgon. Och sen står vi där lite grann. Men vi tror ju på idén. Och så därför har vi beslutat, eller undersöker nu möjligheten att lösa det genom att vi ska skriva själva då, de här artiklarna. Det finns begåvade skribenter inom både biblioteket och i andra förvaltningar. Plus att det kan bli någon annonsintäkt som hjälper oss på vägen. Så att vi har inte gett upp, så vi kommer att fortsätta på ett eller annat sätt med att ge ut den analogt. Men med så få nummer så har vi inte gjort någon riktig utvärdering heller av effekterna av tidningen, va? Men det är klart att det planerar vi också att göra. Mm.
Då ska vi se. Här har vi en fråga. Där har vi en fråga. Hör ni mig? Ja då. Mm. Ahmed Azizi från Bushika kommun. Det var intressant att Katarina Holm sa att de är bara enda kommunen som har startat den lokala digidel. I den mening att ni kommit fram till konkreta steg och gjorde den här tidningen är stämmer, men när det gäller lokala digital kampanj, Bushirka har också startat bred. Det var stor ambition i början hos politikerna och tjänstemän i kommunen på ledningen. Det var diskussionen i maj som började, och sen så småningom kom olika aktörer från samhället, och nu har vi bildat en ledning och kampanj, förslag, allting är klart när det gäller politiska beslut också. Det är senior Net, Peru och alla de stora studieförbund, främjande vuxenutbildning och Census, ABF och Stadsnät. Alla är med brett i kommunen, och vi har startat den här digital. Och det här perspektivet, demokratiperspektivet, är stort i våra lokalkampanj. Att vi tycker att ska inte folk stå utanför bara på grund av inte kan använda eller inte tillgång till dator och internet. Och sen när vi är på den här fasen att vi kartlägger målgruppen, det kan se ut olika i olika kommuner. Mm. Och det är inte bara äldre som är den gruppen som inte använder, utan nyanlända och andra som har svårighet med språk eller inte vana att använda. Och sen vi ska undersöka alla förvaltningarna inom kommunorganisationen, vilka resurser som finns att använda, och framför allt de platserna som finns, bibliotek och medborgarkontor som vi har, studieförbund och alla nätverk och lokala som här. I alla fall, vi har samlat ihop alla aktörer som kan medverka, och vi är självklart en knytning till den nationella kampanjen. Mm. Jättebra. Låter jättebra. Fantastiskt. Jättebra. Utmärkt. Då har vi en fråga här uppe. Kommer det? Ja, nu. Ja, nu har vi. Kan du berätta lite grann om den politisk beslutprocess du har haft i Katrineholm? Du har politisk beslut bakom den. Och du förmodligen har särskilda resurser som går över förvaltningsgränser för det här? Nej, eller? Det är ingen politisk beslutsprocess bakom det, utan det är ett rent tjänstemannagrepp, kan vi säga. Men det är klart att det finns en förankring bakåt naturligtvis i den politiska organisationen. Men det enda vi har, och det är väl kanske inte det enda, utan det finns ju då som ett verksamhetsmål för alla förvaltningar att vi ska jobba för digital delaktighet, va? Det målet finns. Och så kan det se lite olika ut beroende för vilken förvaltning det handlar om, va? Men primärt så är det en tjänstemannaprodukt, om man så vill. Okay. Men det finns ett stöd. Ja. Och den verksamhetsmål förmodligen har en politisk beslut bakom det. Ja, det har det. Okay. Men det är ganska så. Strategin var att tjänstemännen satt igång det. Ja. Såg till att komma in i en verksamhetsplan som sen bekräftas av politikerna. Ungefär så kan man säga att det var. Ja. Med ingen pengar? Nej, ingen pengar. Nej. Okay. Vi gör det med egna befintliga resurser. Va? Och det var kanske viktigt att poängtera då att har man ett mål, som i det här fallet att verka för demokratin, ja, då ska man inte börja ändan med pengarna, utan då ska man börja med att titta på vilka möjligheter har vi. Och gemensamt så kan man ju lösa mycket, mycket mer än var och en för sig. Va? Det är uppenbart. Mm. Då ska vi se om vi hinner med en sista fråga här. Har vi mikrofonen någonstans? Annars så har jag bara en kort fråga innan. Mm. Och men ni har fått någon reaktion på tidningen, antar jag, även om ni inte har hunnit utvärdera. Och hur har den tagits emot? De kommentarer som vi haft har varit väldigt positiva bland de som har sett den. Sen har det säkert sagt en hel del också som vi inte har sett. Men det var lite roligt. En man som var med i ett reportage i den andra tidningen. Han, efter han hade varit med där och tidningen hade kommit ut, så hörde han av sig då till Marco, vår skribent, och sa att han hade blivit någon sorts
expert nu bland sina vänner. Massa bekanta hade ringt och frågat efter datorråd. Att, ja. Och det är ju också en tanke, precis som många andra har vittnat om här idag, att det ger liksom ringa på vattnet effekter, va? Som den här mannen som Linda pratade om. Kommer ni på frågor i efterhand, så, så finns vi ju på Katrineholms bibliotek i alla fall, Linda och jag. Va? Och här i pausen. Så vi går att nå även efter idag. Och vill man ta del av de här minnesanteckningarna, för vi lägger ut alla minnesanteckningar från den här samordningsgruppens arbete, så tänkte sagt, så finns den på min jobbblogg. Och den hittar man via biblioteket, om man nu skulle vara robbad av det. Då så. Tack så mycket. Tack ska ni ha. Tack så mycket. Varsågod. Tack så jättemycket.